tajt här. Så. Men du tror inte folk blir besvikna på att det är vi bakom lucka 24? Nej, vadå? Vi är väl också bra. Hörrni, vilken kalender vi har haft. Vilka kollegor. Så himla fantastiska. De... Hör du det där? Ja, men klockan är ju 3. Förlåt om jag stör. Det var Kalle. Det här är Andreas Nilsson. Vi ville bara önska er från oss alla till er alla en riktigt god jul. God jul. Och gott nytt år.